Välkomna kära lyssnare, det är en fin solig dag i november då vi spelar in detta. Och som ni kanske märker så är ljudkvaliteten avsevärt bättre än det brukar vara. Det är ju nämligen då som så att Farbror Blå har bjudit in mig i hans fina boning. Och vi har sett en väldigt speciell dokumentär som de flesta nog känner till på YouTube. Och det är dags att göra en 10 problem med. Ja, det är ju nämligen 10 problem med den här väldigt omdiskuterad dokumentären A Swedish Elephant. Den har ju varit i produktion väldigt länge. Den är crowdfundad, det vill säga att det är ju privatpersoner som har bidragit, jag tror det är 300 000 svenska kronor för den här filmen ska bli gjord. Så då har vi ju, ja, lite problem som vi märkt med filmen. Och det första problemet är ju nämligen nummer ett, att den är för lång. Ja, den är 2 timmar och 39 minuter lång. Och de här 2 timmarna och 39 minuterna kunde ju antingen ha delats upp i avsnitt, eller kanske delats upp i delar med andningspaus, eller helt enkelt skärts bort en hel del saker. Det är nästan ingen som orkar se den här, eftersom det är så otroligt lång, så att du måste själv välja att dela upp den i delar. Och det funkar verkligen inte någonstans på det sättet. Ja, alltså en film kan vara lång. Sagan om ringen-filmerna är ju då 3 timmar 20 minuter, men det är spelfilm, det är inte detta. Nej, det här är ju inte en spelfilm. Och detta tas till problem nummer 2, vilket är att det är alldeles för spretigt, alldeles för diffust. Det saknas en röd tråd som går genom hela produktionen. Och ett exempel då är det att det tas upp problem med svensk immigration, men det saknas en klar början, mitt, slut. Ja, kom igen, tematisera, gör någon form av struktur av det. Nu är det det här vi avhandlar, nu är det det här vi avhandlar, nu intervjuar vi den här personen, och vem är det liksom? Någon form av struktur, så att inte du som tittar måste skapa den själv. Ja, och det tar oss till problem nummer 3 då, nämligen det att i brist på den här strukturen, i brist på den här formen, så är det mycket repetition. Det är väldigt mycket kriminalitet är problem, integration är problem, oredlighet är problem. Det är väldigt mycket samma mantra fast i olika former. Och ja, det är hela tiden, till exempel att det finns kriminalitet där, det finns kriminalitet här också, och här också, och här också, och här också, och någonstans så har man redan dragit hem den poängen. Det är en film som i och med sin brist på en struktur och sin för stora repetition saknar vad man kan kalla för pafos. Alltså det saknar en Nummer fyra, det saknar en idé, det saknar en genomgående fråga eller en genomgående term. Exempelvis är om man har sett den här dokumentärfilmen Bowling for Columbine som Michael Moore gjorde. Den är ju kontroversiell, men den hade en väldigt enkel, rak fråga: varför är det så mycket vapenvåld i USA? Med en egen förklaring. Ja. Var kommer de ifrån? De här som de intervjuar. Någon kort liksom förklaring. Alltså nu hoppar vi till Göteborg. När sker detta i Göteborg? I vilken liksom, någon form av förklaring. Det är så spretigt, det är alldeles för långt. Och det saknar patos verkligen. Och sen också i och med att det saknar den här centrala riktningen, så har vi nummer 5. Och det är de här väldigt långa mellanspelsekvenserna. Det kanske är Gröna Lund och lite någon kille som plångar på en gitarr i bakgrunden, och så kommer en ensam ledsen saxofon, och bara, är det mellanspel? Är det konstpauser? Är tanken att det här ska vara en stund för dig att smälta i det de säger? Det här, om det har varit en mer professionell dokumentär, så har det här varit det perfekta tillfället att ha en berättarröst som förklarar saker, kanske har en inre monolog. Nu ska vi prata om Finland, och i Finland så har de också dessa problem, till exempel, eller nu kommer vi prata det här, och vi kommer etablera vem den här personen är. Någon form av patos, någon form av beskrivning. Det är liksom, det är så fattigt när det kommer till det. Ja, och den här fattigheten märks ju också lite i själva intervjuerna de gör. Det är nummer 6 då. Det är ju själva personen de intervjuar, men vi har en person som sticker ut väldigt mycket. Ja. Och det är så att när man intervjuar någon,
så är det väldigt viktigt att man ger kontext för vem är personen, vad har personen för erfarenheter, vad har personen för åsikter. Och det känns väldigt mycket som att den här dokumentären har intervjuat människor i kanske 30 minuter och plockat en och en halv eller två minuter per person där de säger saker som håller med vad de som har gjort dokumentär vill säga. Och den som sticker ut som, hur ska jag säga, det som sticker ut mest är ju YouTube-influencern Angry Foreigner. Även eller sticker ut minst. Ja, det är ju... för det var väldigt så här på den här individens egna kanal. Gjorde en stor grej att jag är med i en viktig dokumentär. Och det som han sa var i princip... det han har sagt i alla videor hela tiden. Och det han sa var egentligen det som hela dokumentären har sagt redan. Mm. Utan att ens själva ha sagt någonting. Det är liksom, det är otroligt att man inte kommer någonstans överhuvudtaget. Hans del skulle bara kunna klippas bort. Ja, för problemet är ju det att... det är problem nummer 7 då. Problem nummer 6 tidigare var just där med intervjuerna. Och det är ju balansen. Det är motpunkt. Även när Tim Pool var i Sverige och intervjuade kommunalråd och Ivar Apri och alla möjliga människor. Tim Pool lyckades hitta människor med olika åsikter. Människor på olika sidor av staketet. Men här är det ju 100% människor som tycker att det är ett problem. Ja, eller de intervjuar naturligtvis flera från Aftonbladet. Intervjuar folk som kanske till exempel inte tycker så här. Men är det så att de bara råkade säga någonting under den här intervjun som råkade passa in i den här bilden? Och det klipper vi med. Så det är det som är väldigt konstigt och problematiskt. Det måste finnas någon form av följdfråga på detta. Och det är ju bristen på beskrivning som gör att man som tittare inte greppar. Vad är det jag har tagit in egentligen? Ett annat exempel är att i slutet av dokumentären så kommer det en lång lista i röd text med personer som inte ville bli eller nekade intervju. Och då exempelvis Migrationsverket, statsvetare som Per Baun och så vidare. Men det intressanta just är det, vad är poängen med att göra en så stor grej av att de här ville inte vara med? Är det för att markera att de inte håller med er, eller är det för att markera att de inte... är dugliga att prata om ämnet? För att är det liksom, och sen också är det frågan, är det deras erfarenhet? Är det deras kunnande? Är det att de sa något väldigt intressant? Eller varför ska det vara med så många personer egentligen? Det är nästan i vissa fall som att en kändis säger någonting bara. Du sa något uppseendeväckande, något som är intressant skulle kunna läggas in. Men inga följdfrågor. Ja, men det är som Alexander Bard. Han är med i den här dokumentären. Han säger några riktigt bra poänger. Men han är bara med i kanske en eller två meningar styck. Istället för en hel intervju där han får såga. Och det är ju problem nummer 8 då. Det är klippningen. Det är så bizarr klippning i den här dokumentären. Om de haft en intervju med en person. Så istället för att ha den här personens intervju i ett klart segment. Där man diskuterar ett ämne. Så har man den här personens intervju i 6 bitar, i 6 helt olika kontexter. Det syns verkligen att den här dokumentären hade behövt koka i grytan. Alltså den var inte färdig. Den hade behövt minst 3 veckor till i KPI, klippning, nedskärning, strukturering. Och det syns att den här filmen... en timme hade kunnat tas bort. Ja, en hel timme kunde tas bort. Och den här filmen ser man... i klippningen och i redigeringen och också i dramat runt om att de ville så gärna ha den klar till valet. Man ville så gärna ha den klar i god tid inför valet så att man skulle kunna hinna påverka människor. För det var den här Det känns som ett skolarbete där man har kämpat så väldigt mycket och så orkar man inte se sig själv i spegeln och ta bort de delar som inte behövs. Kill your darlings. Ja. Du måste våga kritisera dig själv och ta bort de delar du inte tycker om. Eller det andra tycker problemet förstås. För ibland kan det vara så att du själv har en väldigt stark bild av att men den här konstverket eller den här repliken eller den här låttexten tycker jag är fin. Men då kanske du har pengarna. Vad fasiken händer med pengarna? En budget på 300 000. Skapa ett projekt som ser ut att produktionsvärde likt en students C-arbete nästan. Ja, vad är det de har lagt alla pengar på?
Jag förstår att det är resor. Är det så att de har betalt personerna som de intervjuar? Om de har det, så kan det också i sig vara lite problematiskt. Ja, att man uttrycker sig först när man blir betald. Men jag tror att det gör främst med att det här var ett projekt som liksom aldrig skulle få crowd, erkännande eller publicering av staten, SVT eller TV4 eller TV3 eller TV5. Okej, okay, tänkt kanske utifrån att ja, men vi har lagt ner x antal timmar, måste vi lägga ner, och då blir det x antal liksom timmar i arbete, och det behöver vi få betalt för. Det är det som pengarna har gått till. Mm. Eller? Nej, men det är också så att de här som har gjort dokumentären har gjort en stor poäng av att SVT kommer inte vilja publicera den här, och inte för att vara elak, men det kanske är för att det är skick som klippningen var i som man kan bli nekad. Alltså SVT kan tolerera några riktigt skumma dokumentärer. Det är bara att kolla på SVT Play. Ja, ja. Kolla Gudruns dokumentär. Där har ni något riktigt annorlunda. Den kommer vi kommentera längre fram. Ja, men saker som sagt, att pengarna har ju gått till någonting. Och tyvärr så tror vi att de kunde ha spenderats bättre. Och det här tar ju stå till... Ja, vi har ju, det finns ju massvis med content, till exempel på YouTube, där du har inga pengar alls nästan. Mm. Och de gör det så väldigt mycket bättre när det gäller klippning i sig. Så att väldigt enkla grejer hade kunnat gjort som kanske inte ens hade kostat några pengar. Och det tar ju slutpoängen då. Vad var poängen? Alltså nummer 10 då, slutpoängen. Vad var poängen med den här dokumentären? Behövde den existera? Nej. Nej, absolut inte. Det här var ett försök att kapitalisera på en marknad som man misstänkte fanns. Nämligen att ta alla de här profilerna på YouTube, på Facebook, på Flashback som säger vissa saker. Ge den här tankegången en legitimitet via en professionell produktion. Som inte blev särskilt professionell tyvärr, jag är ledsen. Men... gör om, gör rätt, som man säger. Det här är jätteintressant ifrån att diskutera, men det är inte intressant ifrån om man vill få människor att se saker och ting på ett sätt. Om man vill inspirera, influera, uppmuntra människor till att tänka, då måste du först och främst sälja din idé på ett sätt som är lättsmält. Du kan inte publicera en dokumentär på 2 timmar och 39 minuter och säga: här har du allt du behöver veta. Till och med Henrik Jönsson. Gör vad du vill med det, är ju vad de säger också. Ja. Och det är liksom, det är väldigt svårt för någon att ta in det och faktiskt sen dra en slutsats. Eftersom du hela tiden matas med historier som är samma sak. Ja, det är mycket repetition, det är mycket brist på kontext. Det är liksom de pratar ju med människor med invandrarbakgrund i dokumentären. De pratar med barn, de pratar med äldre. Kvinnor. Men varför går de inte ut och letar reda på någon som är kriminell? Och du tar det här med falsarier och att man ställer riktade frågor. Halmgubbar, riktade frågor. Det bästa man kan göra egentligen är att möta människor. Prata med människor. Diskutera problem. Som ni kanske hör då och då, så har jag och Fabro Blå lite åsiktsskillnader ibland. Men vi gör inte en 2 timmar och 39 minuter lång dokumentär om hur den andra har fel. För den här dokumentären är väldigt insnöad på vad man kallar för en... Nu har du dragit väldigt mycket. Jo, men... pratat väldigt länge och sagt väldigt lite. Men jag menar att den här dokumentären är väldigt insatt på en förutsatt mening. Den har bestämt i förväg vad som är svaret. Den har i förväg bestämt vad problemet är, vad lösningen är. Utan att pekat ut det. Ja, alltså... det är det som är så otydligt. Mm. Och det är otydligt för den som tycker så här. Det är otydligt för den som är emot det här också. Och det är det som är så problematiskt. Alltså, vart kommer de ifrån? Vad vill de med detta? Vilken målgrupp är de ute efter? Alltså, de hade kunnat gjort så otroligt mycket mer på detta. Ja. Alltså, jag tycker det är så synd. Det är en besvikelse. Det är en möjlighet att verkligen nå skillnad i världen och samhället som tyvärr har försummats på nybörjarmisstag. Ja. Synd. Gör om. Gör rätt. Och kom tillbaka.